Tåget går till Bålsta. Går ni gärna? Ja! Vad hände? Och nu stoppar låg en kamrat. Han är full av det är inte lag. Och där är gränser för vad vi kan. Vi kan fylla vårt tom med fortsätter. Nu! Gillar du att käka kebab? Så bara en av er kan göra det med stark sås. Vilken snäll näsa! Så det här känns inte riktigt bra. Den bärgar mig. Hörru! Den här grejen. Har du någonting på? Det var söbbubblad med sånt. Syns att det där var barkglaset. Åh, tur. Det känns som att jag fick lite bark. Hur rör du dig om lite? Allt känns oerhört mycket bättre i vårt samtid. Det är så många som tror att den här näsan inte är på riktigt, men det är. Ja, ska jag dansa lite? Fan, nu ska vi släppa vårt dyrbara socker. Det är intressant att man inte ska tillfoga smärta utan sin partners medgivande. Man ser inte på den på det, jag måste ta på den mycket. Jag kan inte. Åh, det är så äckligt. Jättestort, gud vad härligt. Så när man ser det förra gången. Nöppande det var det där! Jag kommer inte göra det i alla fall. Vad sa jag? Jag kan inte göra det. Det är det alla får räkna med. Vi lägger upp den på IT så kan vi skicka en länk till Henrik. Ja, eller hur? Ja, vi skulle ju lägga upp. Party! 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 Jag lade. Nej! Och det var ganska mycket mat. Här är det bubbel. Upp där med skalbagge. Det är bara de som ska klumpa på slicket. Ja. Den här jag tagit. Åh, fy vilken ful snö jag fick. Det är väl inte jag hade. Jag vill ändå. What? Jag hatar dem på gräs. Jag hatar dem på gräs. Men det här är inte första snö. Jo. Nej, man förstör. Vad gör ni? Hej. Då tänker jag att du var tjata. Jag tänkte också att du var tjata. Oj, vad börjar med ett giv? Det är ju bra. Du kunde bara göra te innan. Ja. Nej, tror att jag vill ha ett snett te eller? Den vill att du ska filma nu. Okej.
precis. Gud hatar Saga. Det finns